och den kritik som jag antar att jag kommer att få om ett halvår när man summerar det hela, det kan jag ta. Va? Det är ungefär som man gnäller på SMH kring att de hade fel på tidygnsprognosen. Jaha. Eller hur? Ja, ja. Jag kan också ha fel på tidygnsprognosen, för det är ju jättesvårt. Det är ganska kul. Också. De klagar ju på de här Tegnell och de här grabbarna, ja, på Folkan där, och de som jobbar som satte fram där i gardinerna på Folkhälsomyndigheten. Det är många experter som jag tror att det ska bli så, och Tegnell säger ja, men jag tror att det ska bli si och så där. Och det är klart att det är ingen som vet. Nej. Det, så är det ju inte jag heller förstås. Va? Det är ungefär som jag skulle säga, ja men jag vet, jag kommer få 7-1 på V75 ikväll, jag är helt säker på det, eller hur? Jo, men vad är skräckscenariot då? Ja, visst, och det är ju det vi försöker undvika. Va? Och det är just det här att det kommer Italien, va? Det är lite, eller Wuhan, det är lite skräckscenarium att det blir så enormt många som blir sjuk samtidigt. Välkommen Anders Nystedt som är smittskyddsläkare i Norrbotten. Mm, tack. Allvarligt läge nu. Vad är det för datum idag? Jag är så dålig på datum. Igår var det fredag den 13. Det är ju ominöst när det är mars också. Men så det borde vara 14 idag. 14, ja just det, mars 2020. Mm. Och vi står inför den här coronasmittan. Ja, kanske nästan lite grann mitt i det, även om det kanske inte, till Norrbotten har det väl inte riktigt hunnit komma så väldigt många fall, men absolut, det är mycket förberedande jobb. Jag brukar säga så här, en risk för översvämning så är det ju bra om man hinner börja bygga dammen innan översvämningen kommer, och italienarna de hamnar ju mitt i tsunamin, men och stockholmarna de hade väl hunnit börja bygga dammen men när översvämningen kom, men de var inte riktigt klara, men i Norrbotten så är det väl nästan så att vi hinner nog kanske bygga färdigt för att förbereda oss för den översvämningen. Det är klart att när det är Sorvadammen som svämmar över så, och brister, så då är det ju svårt att bygga en damm mot det, men så illa ska det inte behöva bli. Ja, jag var ju och käkade lunch igår på stan på en restaurang där det brukar vara knökfullt med folk. Mm. Kom in där vid 12:30 då det brukar vara rusning, och det satt två stycken. Halvtomt, ja. Nej, det var inte halvt. Två personer satt och åt. Nej, det är ju sådär, och det är ju, höll jag på att säga, det är ju många orsaker till det där. Alltså dels så folk håller ju sig undan, och ur smittskyddsperspektiv så är det där lysande, va? Därför att det är ju en person till person smitta framför allt, och den respekt man har för infektioner som gör att man håller sig hemma istället för att gå på restaurang är ju givetvis skittråkigt för både restaurangen och för samhället, men ur smittskyddsläkarens perspektiv är det ju väldigt bra, va? Men sen är det ju så också väldigt, väldigt bra hörsamhet också till de här, vad ska jag säga, mer generella smittskyddsdirektiven som har gått ut nu. Att är du förkyld och har du symptom på luftvägsinfektion så ska du stanna hemma. Och det har ju förstås, vad heter det? Det får ju konsekvenser för många som går på restaurang, men det får ju också konsekvenser för de som jobbar på restaurang. För det kanske är några stycken i den kadern som är sjuka. Va? Jo, men ser man det här som en dominoeffekt i hela samhället, så finns det ju risk att hela ekonomin brakar samman. Ja visst, det kommer bli skitdyrt. Det är inget tvivel om den saken. Och tanken är ju att, givet så får man ju, vad ska jag säga, tänka på de konsekvenser som man går ut med från Folkhälsomyndigheten och myndigheternas sida kring vad man ska göra. Och det man ser ju olika inställningar i olika länder förstås, vad man gör. Va? Men, och jag tror att en del länder har ju betydligt mer långtgående insatser. Men jag tror Sverige satsar lite grann på att få epidemikurvan att vara lite mindre brant. Va? För det är skitjobbigt för ett samhälle om det blir som Italien, va? Att liksom hela samhället slås ut. Utan bättre om man kan få lite jämnare och lugnare epidemikurva. Och
Men att det kommer att kosta, det är ju inget tvivel om den saken. Det kostar ju massor för samhället, och det är ju många branscher som drabbas extra hårt, resebranschen, kulturarbetare, så är liksom inställda evenemang och sådär. Sport, vad jag bor granne med Skellefteå AIKs sportchef, han är ju alldeles gråögd, vill jag säga. När han ser konsekvenserna när de inte kan vara med och köra SM-slutspelet med publik och sånt. Men samtidigt, det är ju till för att mildra kurvans brant, så att den inte blir för brant, och framförallt då för att skydda de som är mest i kris för den här sjukan, och det är ju de gamla. Jag brukar tänka att åtgärderna är inte till för att folk inte ska bli sjuka, utan för att inte så många ska bli sjuka på en och samma gång. Ja, samtidigt va, och som sagt också, dels det va, för att det är ju bättre att säga att man har 20% sjukfrånvaro under flera veckor, är det ju bättre än att ha 80% sjukfrånvaro under lite kortare tid. På ett sätt så är det, för ändå många verksamheter kan ändå knalla på och fungera. Skolor, sjukvården kan fungera om man inte är för mycket folk som är borta och sådär va. Så att jag tror att det kan vara ganska klok. Och det här funkar ju va. Jag brukar berätta om det här när svininfluensan var 2009 va, så gjorde man lite såna här åtgärder på förskolorna i Luleå. Och man ställde ut handspritflaskor, och man var jättenoga med handhygienen och så. Var man sjuk fick man inte komma på förskolan och så. Och det har aldrig varit så lite sjukfrånvaro från förskolan som under den perioden när liksom epidemin brakade loss. Va? Så det är ju saker. Det går inte riktigt att jämföra 100%, men alltså det fungerar, de här åtgärderna. Det gör det. Ja, just det. Men man brukar ju säga fiaskot med svininfluensan. Det blev ju ingenting. Det var ju... Nej, exakt va? Eller hur? Va? Ja, man lyckas, det är ju fantastiskt hur vi lyckades med svininfluensan. Och så här. Det var ett fiasko. Det där funkar ju inte. Det kom ju ingen epidemi. Nej, just det. Nej, det är precis så där är det. Va? Sen är det ju andra, vad ska jag säga, övertoner kring svininfluensan. Och det är ju det här med biverkningarna på vaccinet som ju var hemska. Det var ju folk, eller barn va, framförallt, som fick narkolepsi, och det var ju ungefär 2-3 gånger fler barn det året som fick narkolepsi än ett vanligt år, och det är ju givetvis katastrofer för de individerna. Samtidigt, jag brukar också säga, även det kanske låter cyniskt, men de här 200-400 personerna i Sverige som har räddat livet på med vaccinet, de är ju inte glada. Eller hur? Nej, för de vet inte om att de har dött annars. Ja, ja. Nej, men så är det. Och man tror att man ska ta sig igenom en sån där infektion. Men det är inte allom givet. Så samma är ju med corona, även om den här covid-infektionen drabbar ju inte. Där barn blir ju, jag vill säga, väldigt lindrigt sjuka. Och vi som är ungdomar eller gyllene medelåldern och sånt där, det är ju väldigt få som blir svårt sjuka i, typ i våran ålder eller, utan det är riktigt, riktigt farligt. Och du tror att du och jag kommer att klara oss? Ja, det är ju en väldigt liten, knapp, inte ens delar utav promillen utav sådana som oss som kolar och vippar i den här infektionen, utan det man kallar för äldre va, det är typ över 80 år va, och alltså det i Italien. Får man vara cynisk och säga då att de skulle kanske ha dött ändå snart av något annat? Eller? Så det är farligt med den här typen av viroser för gamlingar. Det är ju samma med influensan, att den är också farlig för dem. Men den här är värre. Va? Den har högre dödlighet. Och jag som också har haft gamla föräldrar vet ju om att både de och jag har gärna sett att de har fått leva ett litet tag till också. Ja, min mamma dog 87, och är det godkänt av sjukvården? Ja, det är okej. Ja. Farsan dog nu i vinter för mig också. Han var också 87. Va? Så att, men han var ju fasen pigg och med i matchen. Men han saknar ju de här gamlingarna, och som sagt... är man vrålcynisk och pratar samhällsekonomi, så det kan man, men det är ju också det här med
Så att, men nummer ett är givetvis att skydda äldre människor då, för att vi vill att de ska få leva ett tag till. Men det är andra orsaker till att man gör de här insatserna, och det är just att skydda samhällsbärande funktioner. Ja, men sjukvård, säg om 50% av sjukvårdspersonal blir sjuka mitt under en epidemi. Ja, det blir eller, lite segjobbat då. Ja, eller att det kommer en massa som behöver intensivvård. Ja visst, exakt. Finns det ingen personal? Nej, det finns kanske inga intensivvårdsplatser heller. Hur många har vi i Norrbotten? Ja, vi har så det räcker, det tror jag nog. Alltså man såg ju, det är ju lite grann ungefär samma nivå där va, som det är i Lombardiet och Italien. Och de var ju otroligt belastade givetvis. Men som sagt, de hann inte bygga sina vallar innan översvämningen kom. Utan, vi har ju som hunnit kli oss i huvudet lite grann och fundera på hur vi ska lösa det om det blir väldigt många fall. Så att säga, det är ju ett mantra från smittskydd Norrbotten och sjukvården att vår beredskap är god. Va? Och det är det. Vi har ju förberett oss jättenoga. Men samtidigt kommer det 100 patienter med corona som behöver ligga inne. Så det blir ju skitjobbigt för vården förstås. Sån dimension har ju inte. Var ska ni sätta dem? Kan man göra? Jo, nej, men det finns ju planer för det. Det finns ju respiratorer och... Ja, visst, exakt. Ja, man får ju liksom leta i skåparna och plocka fram allt det man har. Va? Så att nu ska det väl gå bra, men det är klart att det blir påverkan. Och salar och sånt där, alltså det är infektionskliniken som ju har... Vad ska jag säga, isoleringssalar som är enligt konstens alla regler, den är ju liten, va? Utan då får man ju tänka sig att låna när patienterna kvicknar till och blir lite mindre smittsamma och sånt där, får man ju samvårda dem på andra avdelningar där man kanske bara har enkelrum och sånt där. Man ska komma ihåg också att det här är ju en vanlig förkylningsvirus, va? Det är ju coronavirus. Du har haft coronavirusinfektioner och jag har haft det också, flera stycken, va? Det enda skillnaden egentligen, det är ju att det är ett nytt coronavirus som sannolikt kommer från något djurriket. Det här kanske det är något djurs coronavirus som har hoppat över till människor och så kunna börja lära sig att smitta mellan människor. Och då finns ingen immunitet i befolkningen, och då blir det så här väldigt snabb spridning och många som blir sjuka på en gång. Men vi har ju, jag tänkte nu att vi ska få 20 frågor och svar om coronaviruset. Får vi se, alla går kanske inte att svara på i dagsläget. Så. Vi prövar. Men det här med smittsamheten och verkar ju vara att det är väldigt smittsamt. Ja, det är väldigt smittsamt, och framförallt så tror jag att det är väldigt stor del av befolkningen som är mottaglig, men att det är ett helt nytt virus och det finns inte den här immuniteten i befolkningen. I vanliga fall, de är förkylningar som går runt, även influensa och liknande luftvägsvirus. Så det har ändå rätt många människor garden uppe lite grann. Va? Så blir man smittad ut ett sådant virus, så då kan immunförsvaret klappa till det ganska snabbt och det går ganska fort över. Va? Men här står vi alltså med garden nere och coronavirus kommer att smocka till oss mitt i planeten. Men sen... jag vet inte hur stor vikt man ska lägga vid olika studier nu som finns, men man har försökt kolla hur länge överlever viruset på ett dörrhandtag. Ja, just det, precis. Då har det väl pratats om på metall- och plastytor, så är det, timtal i alla fall. Exakt. 6-8 timmar. Precis, exakt. Och man kan ju kanske extrapolera också från andra förkylningsvirus och sådär. Och det beror ju mycket på så här fuktighet i rummet och sådana där saker. Men det där med, jag tror, alltså den vanliga smittvägen, droppsmitta, man hostar och fräser på varandra och så blir den andra smittad. Den är ju kanske det vanligaste. Men det är ju också det, man hostar i handen och tar i ett handtag och så kommer någon annan och tar i samma handtag. Ja. Och sen petas i ögat eller någonting. Så att det är som det heter, det sekundär kontaktsmitta eller något sånt där kallas det. Och det tror jag är ganska vanligt. Och det är ju också en sak som man kan påverka genom att säga till en som är förkyld att ja, man hör, stanna hemma nu tills du blir frisk. Ja. Så är man inte på Konsum och petar inte... i något äpple som någon annan där och tar det och sen käkar upp. Men när man rusar mass testar folk, det...
Det kanske inte ens alltså, finns resurser. Ja, nej, dels det. Nej, det är ju sant. Va? Men det tappar inte ens, utan det är ju olika faser i en epidemi. Va? Det är liksom, om man har en patient som har en infektion, så det är ju ganska lätt. Va? Den kan man ju liksom plocka undan och säga att ja, men nu får du får inte gå utanför dörren ungefär, utan stanna hemma. Va? Eller så sen har man det här som vi hade för bara en vecka sedan, va? Att det är grupp. Va? Det är liksom Italien-resenärer som kommer från Alperna. Ja, men det är intressant att testa, va? För att då ser man ju hur många som är. Va? Eller, ja, just det. Och så, va? Men när det blir det som då kallas för samhällsspridning, vilket vi inte har hittat riktigt till idag i Norrbotten än, utan de fall vi har, de har ju den här resan. Men när det blir samhällsspridning, då är det ganska... Givetvis beror på vilken infektion det är, men i och med att den här infektionen har luftvägssymptom, alltså det är förkylning, va? Och jag menar, 20% av Norrbottens befolkning är förkylda. Ja. Men det är influensa, och det är influensa B, och det är RS-virus och allt möjligt. Va? Så blir det ganska ointressant att testa, för det har man inte resurs till. Jag menar, 20% av Norrbottens befolkning är 50 000 pers. Va? Det går inte att hålla på att stoppa pinnen i näsan på 50 000, utan då är det mycket smartare att vi göra. Vi är dessutom ett fjantigt glesbyggt... Det är ju väldigt för fördel i och för sig, ja, att jag är glesbygd. Jag har inga tunnelbanor då. Det är svårt att hitta och få testa. Men det är väldigt bra ur smittspridningsinvinkel. Det är ju bra att det är ju glesare desto bättre. Testa 20% av alla Londonbor? Eller? Ja, men ungefär. Va? Nej, det går ju inte. Men, utan då gör man sådana här generella åtgärder att men alla med symptom. Och det, potentiell covid, stanna hemma och gå inte ut förrän du har friskat till. Ja, just vi är fortfarande inne på fråga ett, för följdfrågan är ju med immunitet. Ja, antagligen. Va? Man har ju en viss immunitet samtidigt. Men finns det några studier gjorda på... Nej, det är väl för tidigt, va? Det är väl för tidigt än. Va? Men att det finns ju det som heter antikropps... Man får ju antikroppar efter ett par veckor som man kan mäta. Va? Och, men man borde väl ha märkt om någon blev smittad. Han smittade igen, ja, det tror jag inte. Det har jag inte hört talas om någon. Va? Och jag tror att, sen är det ju så här med förkylningsvirus att man har immunitet, men inte under jättelång tid. Va? Utan man kan ju bli smittad av samma virus nästa vinter igen, så att säga. Då har viruset muterat. Ja, lite grann. Så kan det ju också vara. Influensa ändrar ju sig varje år, va? så att det blir en influensa. Och säkert kanske lite grann coronavirus också. Men när man pratar med virologerna så säger att det är ganska stabilt genomet hos det här viruset. Så att det ändrar sig nog inte så mycket. Men jag tror ändå att immunförsvaret, det är lite olika på olika virus. Att mässling har du haft en gång och det får du ju aldrig igen. Nej, utan då är det ju livslång immunitet. Men det är antagligen inte med de här coronorna. Men när det kommer nästa sväng med det här SARS-CoV-2 som viruset heter, då kommer så pass stor del av befolkningen antagligen att ha en viss immunitet. Och är man immun, som jag sa, garden är uppe, det knäpper till mycket snabbare, vilket också gör att man inte smittar ner andra lika lätt, utan då immuniteten gör att smittsamhetsperioden blir mycket kortare. Och det är därför vi vaccinerar till exempel mot influensa, va? Att garden ska vara uppe och infektera, dels det är inte bara det att man har mindre risk att bli sjuk, utan man har mycket mindre risk att smitta ner andra också. Det är därför vi vill vaccinera vårdpersonal till exempel mot influensa. Men det kan man väl göra genom att låta dem bli sjuka? Det är sant, va? Men det risken med att låta dem bli sjuka, det är ju dels att de blir sjuka och så måste de vara hemma från jobbet under lång tid, och det är ju synd. Men den stora risken är just det här att smittsamhetsperioden blir mycket längre om man inte är vaccinerad eller är immun. Va? Och man kan vara immuniserad naturligt genom att man har haft infektionen, och den immuniteten är säkert bättre än ett vaccin. Va? Men vaccinet gör att det, och för vårdpersonal är givetvis mindre risk att man ska smitta ner sina patienter. Ja, men det är vi försöker sälja. Men du förstår vad jag tänkte med. Ja, det är ju rätt. Va? Ska man bli sjuk nu av det här, så ska man väl bli det nu. Coronan? Ja, så kan man åka till Grekland sen. Ja, jag menar, då är det ju grön öst att man ska få ett intyg att ha haft corona. Ja. Just det, jag är ofarlig. Nej, ja, visst, okej. Okay. Ja, det kan vara en affärsidé kanske, men du får ta den bollen, inte jag. Ja, det var fråga två, det där om immuniteten. Ja.
tre då. Varför är det så hög dödlighet bland äldre, har vi varit inne på redan. Ja, precis. Men det är väl att man är sårbar. Man är ju sårbar och det är skörare när man är äldre. Men det är ju lite... Kanske är någon som kan svara på den frågan, men egentligen inte jag. För att det är ju olika. Det är ju samma, ta influensaparallellen igen. Va? Vissa år då är det yngre människor som blir sjuka och andra år så äldre som blir sjuka, svårt sjuka. Och svininfluensa 2009 var det liksom var det så här, någorlunda mogen ålder då vi blev ju, till exempel min dotter var nummer två va, i Norrbotten så fick svininfluensa. Kommer du ihåg, det började i Skellefteå va, i Sverige. Ja, första fallen var i Skellefteå, hon hade varit på någon klassresa där och kom hem och blev ju vrålsjuk i svininfluensa. Jag tänkte få se nu då, hur det ska gå för mig. Jag kände inte ett smack. Uh-huh. Så jag måste ju ha haft någon sorts immunitet. Okay. Nu är det ju lite grann sådär, jag var som är infektionsdoktor. Varje år så träffar jag ju influensafall. Och det är liksom, på något sätt så är det väl som att, liksom, ja, men det är väl kanske som att träna inför Stockholm Marathon. Att samma med immunförsvaret, träffar man mycket influensafall så får man en ännu bättre immunitet. Ja. Va? Men det var lite märkligt där, för det var ju långt innan man kom med vaccinet mot svininfluensa. Så tog jag ju hand om en lilla dotter där som låg och fräste och svettades i sängen. Va? En diskussion som jag har följt har ju handlat om att coronaviruset sätter sig i lungorna. Och har man mycket ärrvävnad i lungor och rökar är utsatta, men det kan väl ändå det kan vara andra grejer i lungorna på äldre personer som gör att här har man varit med om en del. Ja. Man har ju inte sett det egentligen så för, om du hade frågat mig för 2 veckor sedan, då hade jag sagt att ja, det var äldre, det identifierar man ju snabbt, va? äldre att de är i risk. Va? Men vi drog lite sådär, kanske lite förhastade slutsatser och sa att ja, kroniskt hjärt- och lungsjuka, ja, de måste vi vara försiktiga med, och kanske gravida också. Oj. Men det har ju egentligen inte visat sig så mycket. Rökare har inte fallit ut att de blir sjukare. Och det man kan, ja, troligen så är det så att hjärt- och lung, de här kroniska hjärt- och lungsjukdomar är skörare. Va? Men egentligen inte så där uppenbart, och rökare har inte fallit ut. Och det här märkliga att barn blir ju knappt sjuka alls. Va? De allra flesta i alla fall. Och det är ju inga barn som dör i den här infektionen. Och som sagt, utan det är de riktigt gamla som är, och gärna i och för sig då att man har att de som har konkurrerande sjukdomar i hjärt och lungor och sånt. Men inte något så där uppenbart att rökare sticker ut, så är det nog. Sen rekommenderas ju ofta hemkarantän. Då smittar man ju föräldrar, de andra i familjen. Precis, ja, det är lite fjaskigt ja, så tillvida. Men ja, det är ju svårt att lösa det där i hemmet. Det kan man ju lösa om man vill. Va? Det beror på hur det ser ut där man bor. Va? Men det är klart att det är svårt att stänga in en person i ett rum och de andra får vara i något annat rum. Så att, ställa ut Coca-Cola-flaskan. Ja, men ungefär. Ungefär då undrar jag ju precis chipspåsen och så. Så att, men nej då, det är ju inte lättlöst alla gånger. Och det finns ju de här... Ja, man kan tänka sig om man bor själv. Va? Det är klart att hur ska jag få tag i käk och sånt här när doktorn säger att du måste stanna hemma i kanske 14 dagar eller sånt där. Hur ska jag då få tag i mat och toalettpapper och sånt där? Va? Så, ja, men ungefär, eller hur? Ja, det vill man ju inte ha. Vill man ju inte ha brist på. Börja torka sig där bak med PT-tidningen, det är ju inget kul. Så vad ska jag säga? Då måste man ju försöka hitta lösningar till det där, va? Och att man har någon kompis som hjälper en eller någon anhörig eller något sånt där. Men man får försöka klura ut vettiga sätt att fixa det där på. Jag vill säga till publiken här att vi får ursäkta oss för att vi skrattar åt saker, men fast om det är så allvarligt. Du är en glad man. Ja, jag är lite lagd åt det hållet. Ja, precis. Jag tycker du måste vara tillåt. Ja, men samtidigt, alltså, det är ju, visst är det ju allvarligt det här. Och det är allvarligt för samhället och det är allvarligt för de som är, det är risk att bli smittade och sådär. Så att det är det. Men man måste få skratta. Ja, det måste vara det. Och som sagt, men media är ju väldigt alarmistiskt också. Mm.
Så att det är klart att det är allvarligt, men det stressar de som är stresskänsliga väldigt mycket. Och det ser man både i samhället, man ser det ju i vården också. Va? Att det är många som blir tycker att det här är väldigt, väldigt obehagligt. Egentligen ur vårdens aspekt så är det ju inte svårlöst det här. Va? Det är ju i princip nästan som att handlägga en influensapatient. Va? Det är ju någon skillnad, egentligen är det ju inte. Men det blir ändå, det är nytt och det är lite farligt och sådär. Givetvis ska man inte skratta åt corona och covid-infektionen, för det är ett allvarligt läge för samhället. Men vi måste få skratta. Ja, det var det jag ville säga. Ja, det var det med toalettpappret och pipetid. Det går också bra med NSD, eller hur? Ja. Dagens Nyheter vet du tusen. Nej, det kanske. Ja. Nästa fråga. Nu kommer det några frågor när det gäller behandling här. Och vad kan man göra själv till att börja med om man blir sjuk? Vad ska man göra för någonting? Ja, alltså behandla sig själv. Det är ju som att, det är ungefär som de här gamla huskurerna när man har annan förkylningsvirus. Ja. Det är ju liksom att lägga sig och dra en filt över sig och dricka honungsvatten och kanske ta en Alvedol eller en Ipren och sånt där. Det är de vanliga förkylningstrixen att försöka och ta det lugnt. Och det man inte ska göra, det är ju att anstränga sig fysiskt och sådär. Att man ska ut och springa Stockholm Marathon eller motionera eller göra tunga saker, utan det är soffan som gäller och en god bok och eller någon bra på film eller något sånt där. Det tar det lugnt, va? Det är absolut de råd som man ska ge. Sen kommer vi till de här kritiska fallen då som ni har att hantera i sjukvården. Ja. Det ska vara lite intressant att se. Vad har ni för behandlingsmöjligheter? Jag följer en YouTube-sajt som heter MadCram. Det är en läkare i Los Angeles som har tagit upp det lite grann och pratat bland annat om D-vitamin. Har du... Ja, man kan säga så här, va, att D-vitamin... på 80-talet var det C-vitamin, nu är det D-vitamin, va? Och det kan nog stämma. Immunförsvaret behöver D-vitamin för att fungera. Och framförallt så är det väl de som inte har svårt. De som bor uppe hos oss i mörka Norden mitt i vintern, va, och har mörk hud. Va. Man ser ofta D-vitaminbrist hos afrikaner och de som har mörkare huden vid blekansikten. Va. Och de kan ha absoluta brister och då är det lite skralt med immunförsvarets förmåga då. Och där behöver man kunna substituera att man ger D-vitamin. Ja. Så det är värt för sjukvården att kolla D-vitamin? Ja, det tycker jag. På sådana, va. Men sådana som du och jag, va, där kanske det är mer subtilt. Va. Men jag vet att det är många som tar sig någon sån här vitamintablett i Sverige. Jag hade en gammal kemiprofessor som sa, svenskar, det är folket som har världens dyraste urin. Man menar att man tar så mycket vintabletter som man pinkar ut alltihopa, för det är ju så kroppen gör sig av med överskott. Men jag tror inte att det finns några sådana här väldigt tunga vetenskapliga studier som säger att D-vitamin skyddar mot covid-19 eller SARS-CoV-2. Det, så är det väl, men jag har inte emot dem något om folk prövar. Det går bra, det får man. Om jag har räknat rätt nu, vi är på fråga 9 och då har jag sett diskussioner om att zink kan hjälpa till att komma in och blockera det här viruset. Och då finns det några gamla, vad heter de? Jag måste läsa innantill då. Chloroquine heter de. Chloroquin, ja, just det. Chloroquinfosfat som man använder mot malaria. Det var väldigt tidigt. Kineserna var ju och testade chloroquinfosfat, ja. Och tyckte väl sig se på, de hade väl någon studie med om det var 50 patienter och sånt där, och tyckte väl sig se att det kunde ha viss effekt. Va? Men det var lite grann upp som en sol och sen så hörde man inte så mycket
mycket mer kring det där. Så du tror inte på det? Nej, det återstår väl att se. Va? Det är ju för tidigt. Och jag menar, en läkemedelsstudie för att testa en antiviral medicinering, det är ju något som pågår under flera år ofta. Va? Ja, så att det, och nu är det liksom, har man kunnat köra de studierna i... Men det här är ju beprövade läkemedel. Som man... Ja, ja, mot malaria, ja. Ja. Men du vet, det är liksom... Ja, ja. Nej, men det är väldigt stor skillnad. Det är ju ganska stor parasit. Ja, ja, vad du menar vad ska ni ge de kritiska fallen? Hur ska ni behandla dem? Ja, man kan säga så här att det vi om man ska tänka specifikt, vi tar specifik behandling sen precis mot viruset, du ska behandla viruset, det är en sak. Men det vi gör nu, va, i och med att vi inte har någon uppenbart fungerande specifik behandling, så det är ju stödjande behandling, va. Har man hög feber, då sänker man feber. Har man vätskebrist eller saltbrist, då ger man dropp så att man får vätska och salter. Och har man svårt med andningen, så finns det ju mediciner som kan hjälpa till. Och blir det riktigt illa, då kan man ju använda andningshjälp, alltså typ respiratorer och ventilatorer och sådana saker. Så att det, och det finns ju till och med de här när man syresätter blodet utanför kroppen, så att säga, okay. Sådana apparater. Men det har ju behövts, så att man ser ju de fall som har blivit riktigt, riktigt vrålsjuka i covid-19. Det är ju just lungandningssvikt. Tillståndet heter på vårt fikonspråk ARDS. Acute respiratory distress syndrome, va? Och eller vita lungor kan man säga på svenska. Och det blir så mycket inflammation i lungorna så att det går att syresätta sig den vägen. De blir alldeles stela och vita och full med vätska och annat snusk. Är det sekundära infektioner då? Nej, det är nog inte det. Va? Sekundära infektioner kan vi också ta, va? För det kan också tänkbart vara farligt. Va? Men just det ARDS, jag tror att det är rätt immunologiskt. Va? Det är någon sorts immunologisk snedtändning och att det blir väldigt mycket inflammation. Och det är... farligt då framförallt för äldre. För att äldre, det är mycket lättare att få ur en ung och frisk människa ur sån här andningshjälp också än en gamla människa. Så att det är och så här ECMO-behandling, så här riktigt, nu hoppas jag vi inte ska slippa sånt. Men det här som man syresätter blodet utanför kroppen, det kan man nästan säga att när man är över 70 år är nästan ingen idé att ens försöka, för man kommer sig aldrig ur det. Ja, det är så hög, operationen lyckades med patienten dog, och det går inte. Så att det gäller att försöka bromsa det här tidigare. Sen kommer det säkert så att man kan pröva modulera de immunologiska reaktioner, men det kan hända att kortison och sånt där gamla klassiska mediciner kan ha en plats i behandling, men det är för tidigt, men vet inte det. Men sen om vi går över till specifik behandling just mot virus, va, så det man gör i ett sånt här läge, va, det är ju att man plockar fram allt man har på hyllorna. Ja. Man har ju testat malariamedicinen, hydroklorokin, som också i och för sig påverkar immunologin lite grann. Men kanske inte specifikt fungerar mot viruset. Men sen har man ju testat flera olika sådana här, jag ska säga, gamla virusmediciner, HIV-läkemedel har man prövat i, ja, men i Kina. Ja, 10. Ja, just det. Ja. Precis, exakt. Och jag har inte hört att det är någon Kaletra. Kaletra, ja, precis. Den kombinationen, ja, som användes mot, för att stoppa upp HIV-medicinering, var fantastisk medicin. Ritonavir har man. Ska det sättas in tidigt då, för om man har blivit... Ja, men jag tror inte att jag tror att man har prövat det, va, i Kina och liksom testa sig fram och det jag har inte sett att det är någon succé, va. Så att jag tror inte att det kanske påverkar det hela. Och det man kan göra sen när man har liksom kommit lite längre i epidemin, det är att man kan liksom i labbet, i provrör, testa olika antivirala substanser och se om de har effekt då. Fast nu sitter jag här och funderar på vad tusan den heter. Det finns något som heter typ remdesivir. Heter den inte, men den heter något sånt där. Ja, kommer inte ihåg. Och det kom i runt förra helgen, va, så var det något labb i USA som hade tyckt att ja, men det här verkar ju vara vast. Va?
Och jag tror faktiskt också att myndigheterna i Sverige har prövat köpa upp en laddning utav det där för att testa och se om det kan ha bromsande effekt på det. Det är faktiskt ett Ebola-läkemedel. Så att det är så man måste börja, va? Att man plockar det man har på hyllorna först. Mm. Va? Och så sen om det här blir... Ja, men de gamla viruserna, där har man ju kunnat liksom i lugn och ro tagit fram läkemedel. Vi har ju fantastiska antivirala läkemedel mot HIV till exempel. Det är ju alla som har HIV nu, det är ju ingen dödlig sjukdom längre, utan man lever ju tills, jag brukar säga man lever tills man dör av hjärtinfarkt eller sånt där, när man är gammal. Va? Och hepatit C till exempel, en virus som jag pysslar mycket med, det är ju helt otroliga läkemedel nu. Alltså, om du får hepatit C som förut var en ganska besvärlig sjukdom så kunde ge dig skrumplever allt möjligt. Va? Om du kommer till mig och får en burk, säger jag får hem käka det här i 12 veckor så blir du frisk. Ja, just. Och inga biverkningar, det är liksom wow för hepatit C-doktor nu, det är underbart. Va? Mm. Men det är ju för tidigt i det förloppet att kunna specifikt börja tillverka läkemedel med just mot coronavirus. Så att men då finns det säkert de som jobbar med det där. Och det andra man jobbar med, det är ju många firmer också som håller på att klura ut att försöka skapa ett vaccin. Va? Och det är ju också ett skäl till att för oss, va, i Sverige att försöka bromsa flodvågen. Va? För att får man då fram ett vaccin som funkar så då hinner man ju in med det. Va? Just det. Ja, spännande saker. Ja. Vi hoppas svaret på de här frågorna är att det är vardande och trevande. Ja, visst, exakt. Det är en epidemi som är bara 2 månader gammal. Det är klart att det är lite svårt att hoppas att man ska liksom ha hosta fram mediciner redan. Det tar längre tid. Just det. Solen lyser in lite här. Ja, det måste vi bjuda på. Ja, solen lyser även på väder. Liten stuga. Piteå. Ja, fråga 11 rörde andningshjälp och det har vi varit inne på också. Vi kanske inte ska fördjupa oss om det. 12:an också. Hur är det med platser i sjukvården för att vårda de som är kritiskt sjuka? Precis. Man kan inte köra business as usual och liksom normaldrift om det blir många som blir sjuka, va? Och behöver sjukhusvård. Nu, de allra flesta som får covid-19-infektion, de kan ju klara sig hemma och, ja, precis som vi pratade om, dra en filt över sig och dricka honungsvatten och ta en Alvedon. Då måste man ju prioritera om i verksamheten, va? Och man måste försöka stänga det vi kallar för elektiv verksamhet. Ja, men planerad kirurgi och sådana saker och brockoperationer eller kanske byta en höftled eller sådana saker. Man får väl säga men vi får vänta några månader med det där. För man kan behöva de salarna som är på de avdelningarna. Och det man gör är ju att man skapar coronaavdelningar. Va? Till exempel nu så har man ju kliat i huvudet och funderat hur man ska göra med IVA-platser. Alltså där man alltså behöver intensivvårds behandling och då får man ju tillskapa nytt. Va? För hjärtinfarkterna kommer ju komma också. Ja, just det. Och blodförgiftningarna och andra allvarliga akuta sjukdomar, de försvinner ju inte bara för att vi har den här virusepidemin, utan då har man ju tänkt sig att tillskapa Finns det resurser till det? Det är det som är. Ja, visst. Alltså, då måste man ju ändra hur man jobbar i vården. Man måste ju flytta både mota bort sånt som kan vänta och så sen så tar man bara emot det akuta. Och så sen måste man omplacera personal från de som jobbar med det här som är mer planerat att jobba istället med akut och hjälpa till med det här. Och IVA-platser, man tillskapar nya IVA-platser på Piteå till exempel har man väl tänkt sig att ha som intensivvårdscentrum för coronapatienter. Alltså. Så att det blir stök, va? Men som jag har precis i början här när vi snackar, va? Det är ju att kunna bygga vallarna innan översvämningen kommer, det är väldigt väldigt bra. Jag tror att vi kommer ha nytta av det här när vi sammanfattar det hela. Har vi riktigt tur under den här epidemin, då kommer folk att säga om ett halvår, men vad fasen, vad ni överdrev, varför gjorde ni så här? Det var ju helt i onödan att ni gjorde så här mycket. Va? Men det är alltid så. Så att det gäller ju det där att hitta precis den här nivån där vi gör
inte alldeles för mycket, för det får ju enorma samhällskonsekvenser för allt möjligt. Va? Man får inte göra för lite heller, för då kommer det dö en massa gamla människor, och det vill vi inte heller. Utan jag brukar säga att man ska göra lite för mycket. Lite för mycket. Och den kritik som jag antar att jag kommer att få om ett halvår när man summerar det hela, det kan jag ta. Va? Det är ungefär som man gnäller på SMH kring att de hade fel på tidningsprognosen. Jaha. Eller hur? Ja. Jag kan också ha fel på 10-dygnsprognosen, för det är ju jättesvårt. Det är ganska kul. De klagar ju på de här Tegnell och de här grabbarna, ja, på Folkan där, och de som jobbar som satte fram där i gardinerna på Folkhälsomyndigheten. Det är många experter som jag tror att det ska bli så, och Tegnell säger men jag tror att det ska bli si och sådär, och det är klart att det är ingen som vet. Nej. Så är det ju inte jag heller förstås. Va? Det är ungefär som jag skulle säga, ja men jag vet, jag kommer få 7-1 på V75 ikväll, jag är helt säker på det, eller hur? Jo, men vad är skräckscenariot då? Ja, visst, och det är ju det vi försöker undvika. Va? Och det är just det här att det kommer Italien, va? Det är lite, eller Wuhan, det är lite skräckscenarium, att det blir så enormt många som blir sjuk samtidigt. Och vårdpersonal blir sjuk samtidigt som det är otroligt mycket patienter. Va? Så att man, det liksom blir, eller på att säga, det blir ju nästan krigstillstånd. Va? Att man hinner inte med att ge riktigt full hjälp till alla som behöver, utan det, man får börja gena i kurvorna och sådär. Och det är obra, och därför är det bra att försöka mota ner det här, lägga en filt på, va, så att det liksom inte blir en sån där kurva, utan att det blir en sån där kurva. För jag hoppas du lyckas. Ja, verkligen. För en fråga som jag tänkte på mycket i början av den här krisen, det är ju förtroendet för myndigheterna. Jag vet inte, du är väl myndighet? Ja, så är det. Har du någon självanalys? Ja, jag försöker, alltså smittskyddsläkarens, vi har ju många uppgifter förstås. Vi har ju ett uppgift att liksom överse att smittskyddsåtgärder vidtas i samhället. Så att vi är ju inte bara i vården och ser att man sköter och hjälper och ger råd och stöd till de patienter med smitta, så att de kan framleva sina dagar, så att man inte smittar ner andra. Utan vi har ju någon sorts nästan översyn över individen också, va? Jag menar, om man har en person med ja, men ta HIV, va, det är ju förhållningsregler till den. Du får inte smitta ner andra genom att dela sprutor med någon annan eller ha sex med någon annan på ett oskyddat sätt, så länge du är i smittsam fas. Va. Men när den patienten har fått behandling så att virusnivåerna är nere på noll, ja, men då lyfter man de förhållningsreglerna, så säger man, ja, nu kan du leva som vanligt, va? För det här fungerar det. Va? Eller om du får salmonella och jobbar på en konditori, va? Då säger man, ja, men det är så länge, nej, du får inte stå där och baka vinerbröd till folk, va? För då kan de också få salmonella och så vidare. Va? Men jag tänker att det här med sjukvården var ju mycket kritik, och det köer i cancervården och bla bla bla, och det går så dåligt svensk sjukvård. Ja, alltså, visst, exakt, och det där är ju... Vi har ju vansinnigt bra sjukvård, och framförallt har vi vansinnigt billig sjukvård i Sverige om man jämför med andra motsvarande ekonomier. Va? Det är ju en ganska liten del av vår BNP ändå som går till sjukvård om man jämför med USA eller andra länder. Men den är ändå ganska hyfsat effektiv. Och man ska komma ihåg att sjukvården befolkas av människor som har som mål att försöka hjälpa andra människor som har blivit sjuka. Och det kommer alltid finnas resursbrist. Det fanns när jag började på infektionskliniken i Boden mitten på 80-talet, så ja, Europa, vi måste ha mer resurser, det kommer aldrig att och det är lite grann samma nu, och det är ju så, va? Det är klart att vi hade vi kunnat. Det är som ett fotbollslag, höll jag på att säga. Om Piteå IF hade råd att köpa in Zlatan, så skulle de säkert göra mer mål, va? Och ska göra bättre matcher. Va? Men det så att man måste ju försöka göra så gott man kan med de resurser som finns. Och så gäller det ju med smittskyddsarbetet också. Va? Det är ju, alltså det centrala smittskyddet i Norrbotten, det är ju bara en liten pluttenhet. Va? På, vad är vi, 3-4,5 personer. Så att och försöka styra det här på så vettigt sätt som går. Men samtidigt, jag tror att
Om jag skulle liksom komma från yttre världsrymden och få välja ett land att bo i när det blir coronaepidemi, så då skulle Sverige ligga på ganska högt på den listan. Att det där är något bra ställe att vara på, va? Jag tror det. Kan ta Norrbotten också. Piteå, vi kan få komma där, eller hur? Så att visst, det är både och, va? Det givetvis så och man ser många, ja, med Björn Olsen och sånt där, min gamla kompis där från Umeå, han är ute och säger, ja, men det här, han är ju lite alarmistisk nu, och han säger att, ja, men sjukvårdens resurser är för små, va? Och visst så är det, om man tänker sig bara infektionsklinikens resurs, det finns ju ingen plan att de ska klara av det här med, om de ska ta prov på 50 000 pers och vårda 100 personer med jättesvår covid-infektion. Inte en chans, va? Utan då måste man städa om och göra så att många hjälper till istället, och då blir det ju annat som får stå tillbaka. Så, ja, men den som vill ha en ny höft, den får vänta några månader. Ja, just det. Jo, nej, men det är klart, ska man ha en sån där beredskap så att man öppnar något skåp och bara så här, tada! Ja, exakt. Ja, det hade ju varit underbart, eller hur? Det kommer ju att kosta massor med pengar också. Jo, ja, visst, exakt. Ja. Så att, nej, man gör något så gott som möjligt. Och vad ska jag säga, förtroende för myndigheterna i Sverige är ganska dåligt. Sa jag det? Nej, jag vet inte, men kanske underförstått att jag frågar det. Jag tror inte det, va? Det är klart, man ser det, de gnäller på hand där, vad heter det? Statsepidemiologen och så, men det är ju smart snubbe där, och jag tycker att man har tänkt till ganska noga innan man har rusat och stad och gjort en massa åtgärder som kanske inte leder någon vart. Till exempel, och bra också egentligen, då måste man ju berömma politiken också, va? För att man lyssnar på myndigheten här innan man gör åtgärder, och jag tror att det är många länder så känns det som att det är politiken som har hittat på egna åtgärder. Ja. Och till exempel stänga skolor. Hur bra är det egentligen? Okej, man kanske, det kan ju också bromsa epidemin lite kortvarigt. För det kan hända att barn är kan smitta. Men samtidigt så vet man med den här infektionen att barn blir inte särskilt sjuka. Och mindre barn blir ju knappt ens sjuka alls. Och så sen vet man ju faktiskt också att barn smittar mindre också än vuxna. Va? Så att, varför åtgärder man det? Och vad ska man göra sen då? Hur länge ska man ha stängt? Hur länge ska man ha stängt? Tror man att det här är över om 14 dagar? Det finns ju inte en chans att det här är över om 14 dagar. Då måste man ju öppna skolorna igen. Så att det finns många sådana här, många som rusar på bollen, va? Och liksom, jag brukar, i början, men det var ju för sig på landstinget eller regionen, så kändes det lite grann så här att det var rätt roligt, va? För att när det då blir en krissituation, så det är ju många som kopplar på, va? Och många med stor handlingskraft. Men från början så kändes det lite grann så här, vänta nu, ta det nu lugnt. För det var som när femåringar spelade fotboll, alla sprang runt bollen så här. Så jag, vänta, vänta, får man försöka styra upp det. Och det på benen. Ja, men ungefär, va? Men det har ju blivit jättebra. Det har ju regiondirektören tar ju ett jätteansvar, och alla de här divisionscheferna och sånt där, de försöker ju allt vad de kan här att göra det här så bra som möjligt. Så att Det är ju bra, men som sagt, vi kan alla som jobbar centralt med covid vara helt övertygade om att folk kommer att säga, men varför gjorde ni så där? Ja. Efter klokhetens kranka blek. Precis. Det är ju lite kul också, tycker jag, även om du inte fick fråga det först innan jag började svara innan du frågade. Men det är ju det här med engagemanget i samhället som man ser, va? Jag var ju väldigt förtjust igår, jag såg någon intervju med någon fjälla i Haparanda som hade liksom, ja, men spontant kommit fram till att hon erbjuder gamla människor att gå och handla. Ja. Det var gulligt alltså. Fantastiskt. Det är liksom dagens ros till en sån person som tar den där typen av initiativ. Och just solidaritet är ju ett av de finaste ord man kan ha när man beskriver ett samhälle. Det där är ju ett tecken på samhällets solidaritet. Det kan bli tvärtom också, att det blir så här pest. Exakt, ja. Precis. Och det säger man ju också. Han är smittad i den där villan, går inte där. Nej, men ungefär, va? Precis. Och det är ju liksom ett fult tryne. Det är ju därför man blir så glad när man ser de här vackra trynerna. Att folk som hjälper till. I början av epidemin från Kina var det väl någon rykte om att det var en person i någon hel
lägenhetsbyggnad som hade lyckats smitta de andra via, ja, inte vet väl jag om det var, hur det gick det. Ja, nej, precis. Det var via avloppssystemet. Ja, just det. Ja, nej, precis. Det, ja, det är mycket sån här eller, ja. Konspiratörer som är ute och funderar kring så. Och det är ju också väldigt klassiskt. Så är det med alla sådana här stora världsomspännande epidemier. Ja, det var ju det, många ju varit, som blev smittade på den här båten. Här, princess, ja, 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 visst. Ja, det är ju väldigt smittsamt. Och framförallt att folk är väldigt mottagliga för infektioner. Mm. Man har inget skydd mot infektioner. Så det är ju därför det sprider sig så fort man ser i Italien. Det tog bara några veckor, så var det ju full kalabalik där. Va? Det är väldigt, ja, väldigt belastat. Va? Så att, men som sagt, de hann inte ens börja tänka på att bygga sina vallar. Ja, då är vi nästan inne på fråga 17. Vad är ditt favorit fake news som har kommit hit? Ja, kring det här, ja. Just det. Ja, har du sett någon fake news? Ja, men det har varit lite intressant att se sådana här stora statsmän som Donald Trump i USA och även Putin i den andra stormakten som störst går ut och uttalar sig kring såna här saker. Det är ju rätt intressant egentligen nu i Ryssland, vad de har 20 fall. Mm-hmm. Det känns ju väldigt mycket Sovjetunionen pravda siffror där, va? Eller hur? Va? Så att det där är väl lite kanske fake news. Och så där är det ju med epidemier, va? Spanska sjukan, ja, Nordkorea, jag säger, de har säkert ingen. Nej. Nej, eller hur? Det är ju politik det där också, va? Spanska sjukan, va? Varför heter det spanska sjukan? Ja, det hette spanska sjukan därför att Spanien var neutralt i första världskriget. För att egentligen så var det väl första amerikanska soldater som drabbades. Mm. Och sen så blev det utbrott i Frankrike och de här krigsförande länderna. Men alla höll på sina... ingen skulle inte få veta att stor del av soldaterna var sjuka. Och så började det dyka upp fall i Spanien. Ja, men då sa man, ja, det är Spanien, spanska sjuka. Jaha, ja. Och svininfluensan, okay. Det började ju... Alltså, influenserna heter ju, ja, men Hongkong och asiaten, och sådana saker. Va? Men den här svininfluensan borde ju heta mexikanen. Mm-hmm. Eller hur? För det var ju där de första fallen kom, va? I Mexiko. Ja, just det, mexikanen, eller den stad där det började. Och så att där skulle man göra döpt efter. Men det var ju väldigt, väldigt jobbigt på WHO. Där. Mexiko var ju väldigt emot att man skulle döpa den till mexikanen. Så att det är politik i det också. Va? De bara insett vet. Exakt, ja. Precis, ja. Nej, men fake news, det är ju... Och det finns i storskalig fake news med presidenter och potentater som ja, Justin Trudeaus fru sägs vara smittad. Ja, just det. Ja. Är det politiskt? Ja, exakt. Precis. Precis. Ja, men jag hörde, vad heter det? Venezuelas kulturminister hade ju varit tillsammans Brasilien var det kanske. Varit med Bolsonaro och hälsa på Trump då. Och de hade väl varit lite förkylda då. Och de har ju corona bägge två. Så att jag undrar om... Där jag var ute på presskonferens igår. Trump skulle ut och tänkte få se dem. Var kom ut och säga att han har blivit smittad han också. Ja. Men det, så var det ju inte. Va? Men fake news. Jo, nu. Vi har snackat så länge nu. Så man börjar vara trött i pallet. Men det är ju mycket fake news ute på i byarna också, va. Det jag menar kring det här, det var ju mycket frågor till mig i början på veckan kring, ja, men var är de här fallen, var finns de, och ni måste tala om var de finns därför att så att vi kan skydda oss, och så börjar gå rykten på stan, det kan vara Kalle i det huset, det kan vara Pelle i det huset, och titta nu, han ute på gården här och så där, va? Och så finns det ingen relevans i det där. Och budskapet där är att de som man vet om har coronavirusinfektion, har covid-19-infektion, det är ju absolut, de är ju de minst farliga, höll jag på att säga, i hela samhället. Va? Därför att de har ju fått sina förhållningsregler och råd, va? Och följer de dem, så då smittar man ju inte ner någon annan. Man kan ju ta HIV-exemplet där också. Jag har inte en enda patient genom alla år i Norrbotten med HIV som har smittat ner någon annan. Ja, det var ju annars min fråga 18 om spanska sjukan. Ja, just det. Ja, det finns ju paralleller, fast det finns ju stora skillnader också. Spanskan kom ju en tid när det
när dels samhället var väldigt mycket i gungning för att det var mitt under, mitt under första världskriget. Ont om mat. Ont om mat och allt möjligt. Va? Sen så drabbade ju den, det var ju en influensa, den drabbade ju hela befolkningen på ett helt annat sätt. Va? Det var ju farligt för både barn och vuxna och gamlingar. Va? Så att, men var det så procentuellt sett var det inte så många som dog? Oj. Det var jättemånga som dog. Jag tror man pratade om 20 miljoner. Det var väldigt många som blev smittade, var det jag tänkte? Mer eller mindre alla blev ju smittade. Det pågick ju under ganska flera år va, innan det gick egentligen över till att man kunde kalla det för det här som är säsongsinfluensa. Va? Mm. Det är ju så, det kommer en ny influensa och så kommer den år efter år i flera år va, tills det blir ett nytt break va? Och det är liksom att vara Asiaten 57 och Hongkong 68 och så sen kom ju svininfluensan 2009. Nu gjorde jag som Tegnell, jag hostade i handen så det. Nej, men jag ska ha handsprit sen på hyllan. Men det finns likheter, men det finns ju också väldigt stora skillnader. Det finns ju inga planer att det ska bli lika, vad ska jag säga, allvarligt vad det gäller antal döda och sånt här som där. Men jag kommer ihåg det, ända upp i Norrbotten, vi var ju inte i kriget och jag hade på mitten på 80-talet där kommer jag ihåg, jag hade en patient som var jättesjuk va? Och det visade sig vara influensa. Jag var inne och sa, ja men det är ingen fara, det är influensa. Jag såg han blekna, så hur det var, så tänkte jag måste gå tillbaka och prata med honom sen. Va? Och då kröp det fram att han var från Södra Prästholm va? Och den byn blev ju ordentligt drabbad utav spanska sjukan och jag kommer inte ihåg om det var 2019 och sånt där, så det var ju mer än hälften av den befolkningen i den byn dog. Så att det fick ju enorma konsekvenser den epidemin. Så kommer det inte alls att vara med covid-19, inte i närheten va, men det finns ändå, det är en allvarlig sjukdom framförallt då för de gamla människorna. Och som sagt, i och med att det kommer att bli så många som blir sjuka om vi nu inte lyckas med de här åtgärderna som vi har satt in. Sen har jag hört en del säga, what's the fuss? Vadå? Hur många brukar dö av vanliga säsongsinfluensa? Ja, visst. Det är också en väldigt allvarlig sjukdom. Och jag tror att skillnaden är att man och det här är väl värre i och med att det liksom finns ingen immunitet och det kan hända att det är farligare för gamlingar än vanligare än vanlig säsongsinfluensa. Men lite likt är det vad det gäller problematiken. Men det vi är van vid. Den kommer ju varje år, vi vet att den kommer. Och det finns fullt med folk som tycker att ja, influensa är väl inte så farligt, men det är ju hög dödlighet. Det är väl 40-50 norrbottningar som dör varje år i vanliga influensan också. Och man tycker att man behöver inte vaccineras och det är gamlingar, de tycker det, fast de får gratis vaccin av oss på regionen så vaccinerar de sig inte. Och det finns vårdpersonal som tycker att man inte behövs inte vaccineras. Fast absolut, det är ju en jättebra åtgärd för att inte smitta ner patienterna. Så att det är ju lite, det är ju väldigt, väldigt, alltså nivå på hur farligt det här är. Till exempel när det här börjar komma va, så man kan inte åka till Kina därför att covid-infektioner sprids i Kina och det oj, du kan inte fara dit. Men jag kan säga, det sa jag då och jag säger det fortfarande fast när det utvecklar sig på det här viset. Det finns mycket farligare saker i Kina. Antibiotikaresistens till exempel. De har ju enorma problem med antibiotikaresistens. Och far man dit, eller man far till Indien eller på många ställen i södra Europa till och med, så är det ju väldigt stor risk att man plockar med sig någon av de här resistenta bakterierna. Och det gör ingenting på kort sikt så länge du inte får en infektion. Mm. Men får en infektion med en sån bakterie, då är du betydligt mer illa ute. Och det, vi reser ju glatt i Kina och tittar på kinesiska muren och sådana saker. Jag säger väl att visst, det måste man väl kanske få göra. Va? Men det där är ett mycket större problem. Men det är inte akut och det är inte nytt och det är inte liksom det här alarmistiska. Så att, men ur smittskyddsläkarens synvinkel så är det,
man skulle kunna behöva jobba mycket, mycket mer med det. Man skulle kunna jobba mycket mer med vårdhygien inom vården så att det inte slarvades. För att om jag har lurviga bakterier på mina händer så kan jag ju bära dem till mina patienter. Och då tar jag mina patienter och de har lurviga bakterier och inte sprita händerna efter att gå till nästa patient. Vi byter ju ämne här lite grann. Men alltså ja, det är bra. Men det är lite grann samma. Det är Semmelweis det här. Ja, Semmelweis, absolut. Visst, ja. Det är ju skitlätt, va? Och det är ju så enkla åtgärder. Och jag menar, influensan när den kommer, det är ju en väldigt enkel åtgärd att mildra. Det är ju att låta sig vaccineras, va? Det här är ju mycket svårare åtgärder att säga till alla med förkylningar att fara hem och stanna och stänga dörren, va? Tills du är frisk och då, sen får du komma tillbaka. Så det får ju... Semmelweis, när var han verksam? På 1800-talet? Ja, 1800-talet, ja precis. Och de upptäckte att de gick direkt från obduktion till... Till förlossningen. Förlossningen. Så blev det barnsängsfeber hos mammorna. Ja. Och så upptäckte han att han har tvättat händerna däremellan. Liksom, ja, men det där är ju smittskydd i sin prime, va? Det är så jäkla snyggt. Det finns ju massor med sådana. Det är ju därför jag blev smittskyddsläkare. Det finns ju, jag vet inte, Jon Snow i London på, som jobbar och så upptäcker han att det kommer coolare patienter. Och så kommer det ännu fler coolare patienter. Och så rasar det bara in coolare patienter. Och det man kan göra då som doktor, det är ju att stå och skotta där och försöka ta hand om alla de här coolare patienterna. Men han tänkte till sig, vänta nu, får se. Och så intervjuar han dem och så kommer ifrån och så liksom klurar han ut att ja, men alla bor i de här kvarteren. Och så intervjuade de ännu mer och så sa han, ja men alla hämtar vatten i den brunnen. Och man visste inte att kolera var vattenmuret, men då var. Men han räknade ut att ja, men det där är brunnen. Det måste vara den. Och så bommar han ner, eller han, enligt myten i alla fall, så skruvar han bort handtaget i pumpen, va, så att den kunde pumpa upp vatten och den epidemin försvann. Så att det är så här, vad ska jag säga, jag brukar kalla mig för bonna epidemiolog, och jag tycker det är så snyggt med såna där redneck epidemiologist, va? Det är så snyggt med såna där åtgärder, och det här är alltså det är bonnigt att säga att folk andra, ja men lite grann, va? Ja men det är, stanna hemma när du är förkyld, va? Då kommer, och om alla gör det, då kommer det inte bli någon jättestor covid katastrof för oss i Norrbotten, och det här med förtroende till myndigheter och sånt där, ja, den är väl ändå hyfsat. Och jag tror säkert att det finns en del ute i Norrbotten som tror på vad jag säger. Hoppas jag. Vi ska se. Vi får se. Ja. Alltså, jag har ju listat här 20 frågor, men du har ju nästan som alltid precis i slutet av svaret på förra frågan. Tjuvsvarar innan. Tjuvsvar. Ja, just det. Ja, exakt. Ja. Men min sista fråga är ju, tror du att myndigheterna riskerar att göra för mycket? Så de liksom, jag ser ju risker med ekonomin. Ja, visst. Jag tror att börserna har rasar. Flygbolagen. Ja, Norwegian går i konkurs och det är restauranger. Jag har sagt, 25 augusti, ja. Då kommer SAS att lämna in sin konkursansökan. Ja, visst, exakt. Ja, visst. Ja. Och så vidare. Ja, det är otroligt kostsamma åtgärder. Jo, visst, exakt. Ja, visst. Den här restaurangen som jag var käkade på, har de bara 2 gäster till lunch? Nej, det är ju, de ska ju också betala hyran, vet du. Så att det, så är det ju att betala lön till sina anställda. Ja, de blir arbetslösa och så vidare. Katten på råttan och råttan på repet. Visst, exakt. Ja, precis. Och det är det här, och det är ju den där... vad ska jag säga, åtgärder och operationen lyckades men patienten dog, va? Det är ju inte bra. Om man ser det på nationella perspektivet, vi lyckas fantastiskt med att liksom bromsa covid-epidemin, men hela samhället går i kvas, va? Och konkurs, va? Vilket ju också är jättefarligt för folkhälsan, för att då har vi kanske inte råd med sjukvård och sådana saker, så att man måste ju hitta nivåer på det man gör. Ja, det sa ju det tidigare också, att det ska vara inte för mycket, det får inte vara för lite heller, utan lagom för mycket. Och det är ju subtilt. Vi kommer inte veta förrän efteråt om vi har gjort för mycket eller för lite. Ja, det är ju bara att hoppas att vi träffar rätt. Och jag kan väl säga så här, med mindre, så jag sa ju att jag är bonde epidemiolog, med de här fräsarna som sitter i Stockholm där och kliar sig i huvudet. Det är ju inga blåbär, de kan ju det här. De är ju duktiga epidemiologer, och jag tror att det känns ju som att
att de gör ungefär rätt saker eller föreslår ungefär rätt saker. Och jag följer ju mycket. Men utan om folk nu börjar hamstra till exempel, skräckscenariet tar slut mat på affären och så vidare, då får vi ju verkliga hälsoproblem. Ja, visst. Ja, fast det, man måste ju kunna göra något sådär. Även om man tittar i kristallkulor, hur kommer det gå det här? Va? Så det är klart att den är grumlig. Vi vet ju inte exakt hur det kommer att gå. Men så grumlig är det inte, så att det, jag ser att det ska bli... Det kommer kosta jättemycket för samhället. Det kommer ordentligt smäll för många företag. Och framförallt resebranschen och vad ska jag säga, underhållningsbranschen och idrotten och sånt där. Det kommer bli jättedyrt för dem. Men att det ska bli någon, att hela samhället ska gå under på grund av de här åtgärderna, det tror jag inte. Va? Utan däremot så kan man ju kanske ha 20% i sjukfrånvaro från i princip alla näringar. Men man kan ändå på något sätt hålla saker och ting igång. Och jag tror också att vad det gäller restauranger och sånt där, ja, men efter ett tag folk fattar det här. Att, ja, men är jag frisk, då kan jag väl vara ute på stan. Och börjar man inse också att, ja, men alla andra som är frisk, de är också på stan, men de som är sjuk, de är inte här. Va? Och kan vi ta med sig det också? Va? För jag menar, är det nu någon som kommer på jobbet och är sjuk, ja, men säg då åt den där. Ja, men du får fara hem, för det är ju onödigt. Jag fick ett mejl där, ett bland alla tusen mejl jag fått den senaste veckan, och där sa så, ja, men det är ju nu vi behövs som mest på jobbet, vi måste ju gå och jobba. Ja, men det är inte riktigt så, va? För att om du går på jobbet och sjuk och smittan är två andra och kanske en patient, så då blir det mycket jobbigare för firman än om du håller det hemma, för då är det ju några av de två som inte är smittade ju kvar på jobbet och du slipper den patienten. Ja, det köpte de. Så att det gäller ju att tänka epidemiologiskt, tänka här, vad gör vi som är vilka åtgärder är vassast för att göra minsta möjliga skada på samhället eller firma där jag jobbar eller i skolan eller så, men också att minsta möjliga skada men största möjliga nytta. Just det, precis, exakt. Ja. Eller så här, sörtink med armbågen. Det är trevligare det där. Den thailändska varianten. Ja, men vad bra, utmärkt. Vi tackar så mycket för det. Det gör vi. Ja, kanon.